Varför lyckades inte venezolanerna störta diktaturen 2014 eller 2017? Samtidigt som den arabiska våren lyckades i Tunisien, Egypten och den orangea revolutionen i Ukraina, så misslyckades icke-våldskampanjen i Venezuela om och om igen. Och det var inte för att de var lata, det var inte för att de var oorganiserade. Det är inte det att det var en minoritet som ville ha förändring. Nej, regimen dödade många, fängslade, torterade, mördade. Regimen orsakade också en hungersnöd som krävde hundratusentals liv och var på väg att kräva miljontals liv som i Ukraina 1932 och 1933 när den som upptäckte planen blåste till reträtt. Det svåraste beslutet i mitt liv. Det är inte heller som om omvärlden inte gjorde något. Omvärlden satte in sanktioner. Omvärlden erkände en alternativ president och en alternativ högsta domstol. Och ändå överlevde regimen. Trots att 90% av befolkningen och hela västvärlden var emot den. Varför? Hur? För att förstå detta så gjorde den här gruppen en djupanalys och det här är vad de kom fram till. Istället för att upprepa alla deras historiska fakta så går jag direkt till slutsatsen. Om du vill förstå argumentationen så titta på deras analys i videon som jag kommer att länka här nere. Venezuela är en framskjuten militärbas för alliansen Ryssland, Kina, Iran. Och till denna slutsats från dem så kan jag lägga vissa fakta från vår egna underrättelseverksamhet. Venezuela var det första landet att få tillgång till vissa av Kinas mest avancerade vapen, som den här amfibiestridsvagnen. Venezuela var det första landet utanför Iran att få tillgång till iranska attackdrönare. Och Venezuela har tillgång till många av Rysslands mest avancerade vapen, inklusive luftförsvar och flygplan. Och Putin sa redan 2008 att han skulle öppna en flottbas i Venezuela, Rysslands enda flottbas bortom haven. Venezuela är en logistisk bas för knarksmuggling, vapensmuggling, terrorism och för krigföring mot USA. Och när det gäller kokainet så kommer det från den arabiska maffian i Venezuela via Syrien till Sverige. Venezuela och Syrien är båda knarkstater. Hezbollah är intimt kopplad till regimen i Venezuela och till knarkgerillorna i Colombia. Och de är också allierade med de palestinska terroristgrupperna. Därför spelar Venezuela roll för Sveriges säkerhet. Vi har den arabiska maffian gemensamt. Men vi är på olika sidor i kriget mot USA och EU. För vi står på EUs sida. Vi är på Europas och Amerikas sida. Och därför så måste vi ta det här på allvar. Ryssland, Kina, Iran och Venezuela, det är axelmakterna mot väst i det krig som håller på att segla upp.